Frank Sinatra? Nej. Det är möjligtvis när man hörde någon gång, jag vet inte om det var på TV eller någonting liknande, men det var Fly Me to the Moon. Snyggt. Mm. Fantastiskt. Du, jag brukar få en fråga av journalister och sådär ibland. Vilken är din favoritlåt? Du får säga en, säger de då. Jag tycker det är svårt, för jag har flera favoritlåtar som sjunger för mig jämngoda sådär va. Men du kanske har en sån där riktig favorit du kan säga på en gång, eller? My Way. Ja, det är ganska häftigt. Du Ludvig, Frank Sinatra var ju väldigt känd för ja, sina kvinnoaffärer som vi pratat om. Men även sina maffiakontakter. Känner ni att ni har några likheter? Jag känner en hel del olika grupper alltså. Bra! Underbra, kan du skydda mig? Among the stars, let me see what spring is like.